Själva dammsugaren i sig har en viss vikt. Att hålla den i luften är ganska jobbigt. Det är några kilo ändå. Men när den ligger så här mot golvet så är det inte lika farligt då. Vi ska testa och börja med golvet här, så får vi se. Vi börjar med att trycka igång den då. Den börjar på medium. Ja, som ni ser så var det lite svårt att komma in i det här utrymmet här. Så här kanske vi får byta verktyg sen då. Och använda något av de andra verktygen här. Så det ska vi kolla på sen. Vi kan se att vi redan har samlat på oss en del damm här i. Så det är positivt. Dammbehållaren. Vi kan testa lite matta här. Här syns det en del, det ligger en del vita prickar, en del damm här. Så att vi ska se hur mycket den här borsten kan dra upp från mattan då. Vi börjar också på medium, vilket är standardläget. Sen kan man testa att höja till max om det skulle behövas. Ja, vi kan se att det är en klar skillnad här. Till höger där det finns en hel del vita prickar. Och här till vänster, på det röda området, där det är klart färre vita prickar. Olika damm och skräp av olika slag. Så den gör ju helt klart någonting. Den suger upp damm. Vi kan se att vi har fått lite damm i behållaren här. Men okej, den sög inte upp allt. Om vi tittar nära så kan vi se att det finns några prickar. Vi ska testa att gå igenom det här området på läge high då. På maxläget. Och då tar vi och sätter igång den. Till och plus. Ja, på maxläget så känns det en skillnad. Det känns också som att borsten i sig roterade lite långsammare. Det stod något om i manualen, om du vill minnas, att om den gör det så kan man minska till medium. Om det är för stark sugkraft. Men å andra sidan, det ser ganska så rent ut. Tycker jag på mattan ändå. Det vi har köpt med maxläget. Och det är enkelt att kontrollera och trycka på plus och minus för att minska, öka hastigheten och så. Allt ligger bra till med tummen. Så det tycker jag funkar bra. Vi ska testa minimumläget och se om det räcker för matta eller golv och så. Jag har ju ett område här med lite mer skräp som vi ser. Vi ska testa minimumläget så får vi se om den drar upp det där. Thank you.
Ja, minimumläget faktiskt inte så dumt. Det känns som att borsten kunde rotera fritt, eller ganska bra. Den tar samtidigt emot mattan. Och fångar upp partiklar som sugs upp. Så minimiläget behöver inte vara så dåligt på mattan faktiskt, egentligen. Jag vill nämna det att medan vissa saker här fortfarande inte sögs upp, så den här vita pricken är faktiskt en färgfläck av målarfärg som har sitter fast. Så den skulle inte sugas upp ändå, så den här behöver vi inte räkna med. Men annars, på minimiläget här, jag tycker att det är faktiskt ganska så. Här har vi en grej då, men även minimiläget funkar ganska så bra tycker jag. Så det var ju positivt. Och med minimiläget skulle man kunna få ganska bra batteritid också. Så jag skulle säga att på en sån här matta så minimi eller max om det är väldigt mycket skräp så har svårt att få upp. Vi ska testa och se om vi kan tömma den här manuella behållaren först. Och se hur det går.